3105 för matte 2b, matte 2b CFUX och matte 2c 3102. Kan beräkna triangelns vinklar. Så har vi A där nu då. Har vi X, A där med 3X, A där med X, A där med 15 grader. Är lika med 180 grader. Så har vi 4X, nej 5X är det. Förlåt. 5X. A där med 15 grader. Är lika med 180 grader. Där vi subtraherar med 15 grader. Subtraherar med 15 grader. Så har vi den här är 0. Så 5x är lika med 5. Den här blir 7. 6. 165 grader. Dividerar vi med 5. Dividerar med 5. Så har vi x är lika med. Vad blir det? 3. 33 grader. Så den här är 33 grader. Och den här är 3 multiplicerat med 33 grader. Och det här är 9 grader bara. Inte 99 grader. Och den här är 33. Och där är 15. Ska vara då. 33. Ja, 33. 15, 15. 48 grader. Ska vi ta B. Så har vi 3x. Subtraher med 18. Addera med x. Addera med 90. Därför att det är rätt vinkel. Är lika med 180. Så har vi 4x. Där med 2. Och sen 8. 72. Är lika med 180 grader. Glöm inte graderna. Jag glömmer också själv. Okej. Okay. Och sen minus 72 grader. Där då. Minus 72 grader. Så har vi 4x. Den här blir 0. Är lika med 2. Nej, 8 ska det vara. Vad är 2? 8. Och den här blir 7. Och så det är 0. 102. 108. Ska vi se. 8. Okej. Okay. Dividerar med 4. Dividerar med 4. Vi skriver här nu då. X. Är lika med 2. Sen 28. 7 grader. 27. Så den här är 27 grader. Och den här måste vara 3 multiplicerar med 27. Så det här med 18. Och det är 3 multiplicerar med 27. Så det här är med 18. Så får vi. Aj, aj, aj. 3 multiplicerar med 27. Subtraherar med 18. Vad fick vi? 63. 63 grader. Och naturligtvis det här är 90 grader.